Svedåker. Ännu en villa förort bland miljoner andra. Men för mig var det paradiset. Va? Mamma och jag träffade pappa på sjukhuset ett par dagar innan han dog. You gotta whisper slowly, slowly. You gotta whisper one more time. Jag kommer heller inte att ta tid med dig framöver. Ring de där kompisskin med detsamma. Här! Det var skitspel! Gate! Men... Ja, men vad fan! Jag har tänkt mycket på dig i sommar. Och jag på dig. Och jag som hela tiden tror att det var dig han var kär i. Nej! Jag borde ha fattat hur det låg till för länge sedan. Haha, känn på den! Boll! Fokus! Gunnar! You were no more than a kid. Wow! En till! Failure as a stranger. Ta den då! Ta den om du törs! But it's a long winding road. Nej!